bästa vore att du sprang in på ditt rum eller någonstans i trädgården. Okej. Okay. Vågar jag lämna dig ensam? Ja. Det var det enda jag missade från scenen. När Dilophosaurusen dödade Ned. Det var det enda som det förstörde. Scenen som när Dilophosaurusen dödade Ned. Det var det enda det förstörde. När Dilophosaurusen spottade Ned i ansiktet. En scen? Ja. Det var det jag förstörde. Men det är ändå den bästa minis. Eller så var det att jag tryckte på X och jag tog bort scenen. Nu blir det bättre. Nu kommer bättre barn. Fight, jag älskar fighterna. Lycke, vill du, eller du kanske får mer. Ja, jag kan. Oj, vänta, jag ska bara ta. Snälla, gråt inte. Jag säger, om jag behöver pausa, säger jag. Säg till att pausa. Ja, men det var det jag försökte säga. Lycka, jag tryck med dig. Jag var jättedum. Jag tog bort en video. Okej. Okay. Ska jag klicka? Eller Lycka, tryck på plus. Ja. För att få med. Ja, plus. Jag är med, tror jag. Plus. Nej, okej, men du kan hålla in X. Oj, jag vill bara lilla honom. Lycka, kolla på mig. Jag kan snurra kameran. Vet du hur man gör det? Ser du att det är en sån där? Ja, det är snurra kameran. Det kan vara jätteroligt för foto. Och jag kommer ha det roligt att skriva på foto. Oj, jag vet att jag ska gå över det. Jag kommer ladda upp en av de här videorna idag. Nästa video imorgon. Två videos kan jag lägga upp idag. Den här kommer jag lägga upp imorgon. Ja, den här är pre-gjort. Fel. Men jag kan förkrympa. Nej, va? Sådär, upp. Lycka, upp. Jag försöker inte. Nej, sådär. Lycka, om du klickar där. Ja, nej. Ja, lycka. Där, ja. Jag väntar. Där är roligt. Nej, vi går in här. För här finns det gömda saker. Jag tar mark 2, det är jättebra. Och Lycka, samla så mycket pengar som du kan. Minnas du kan. Ta, för att vi vet varför, då kan vi få true survivor. Det betyder att då blir det sån här. Det betyder att vi har gjort bomben. Okej, nu kan jag. Eller man kan ju bara sikta, sådär. Bom! Det går snabbare att sikta på. Det här är tuktig jag. Så, men den går inte att göra. Ja. Man måste göra en kopi. Ja, ta allting. Pengar. Money.
money. Så du är en annan serie, jag tar för jag kan skjuta saker. Men nu fortsätter jag, men jag vill se till att ta mycket pengar när man sprider. Okej, det där är bra pengar. Money. Och blå pengar är de bästa, för det är en 100 kronor, en blå. Det är typ lika mycket som en guldklimp, fast pengar. Eller det är... Men röda klimpar är de bästa, för då kan man unlocka kompimod. Och det här är Billy Bones. Ja, det är klimpar, men det är svårast. Nej, det är mycket sväng med kameran. Det där med svarta pilarna, då kan du få en lättare bild. Okay. Nej, vänta, jag ska bara gå över här. Okej, okay, men testa. Nej. Du kan ju testa med den. Nej. Sådär, ser du? Inte ja, jag vet hur jag kan få en bra bild. Inte, men för mig är det mycket lättare, tycker jag. För ja. det är typ en kontroll som är klassisk. Här, där kan ingen klättra. Jag har fickan, men jag gillar vissa. Jag gillar vissa fickor bättre än vissa fickor. Och jag gillar henne bäst av de här gubbarna. För att hon kan kasta boll. För att hon är den enda som kan sikta. Jag är henne, hon är en. Men jag gillar en av mina favoritgubbar, så gillar jag henne. Jag gillar, vad heter det, Billy. Jag gillar den här. Den där som förr jag brukade kära mannen. Nej, Angram. Och hur kör man det där? Nej. Du ska kasta er så kommer någon emot, tror jag. Jag ser inget prick. Där. Okej, skott. Nej, det är man ska svinga sig över. Och det är en av de bästa grejerna. Ja. Jag är proffs på att svinga. Så där, över redan. Så är det snabbt. Kan du ta en lilla skärm lite snabbt så jag kan... Jag är parkour king. Jag är parkourkungen som pressar till mig. Jag är inte jättebra när jag är parkour. Jag är jättebra på parkour i det här spelet. Jag är inte... Såna här bitar jag är så dålig på när man ska... Jag är proffs på det. Såna här bitar, men som på den där trädbanan när man klättrar, där är jag helt okej. Klara. Lycke, hoppa! Nej, men Lycke... Jag vill försöker nå... Okej, dags att nudda en... Upps, gud. Får jag testa med din? Okej. Jag tänker på att du styra. Det är ju den mycket svårare. Ja, jag testar sådär. Nej, jag vill testa igen. Men jag har ett annat alternativ. Sådär! Tack! Sådär! Jag säger ju att parkour king är där. Men Preston Plays parkour king i Minecraft. Och här är du som gräver. Och här är en mörk tunnel som jag inte vågar gå in i. Jag kan gå in. Allen Grant. Nej, han är hela vägen borta vid början! Han var en annan. Skit! Oh, gubbe! Skitgubbe! Då är du följt med! Dumma grunte! Dumma pärlor! Du kan ta stor skärm nu, jag är så vill jag hälsa. Det är en halv skärm. Ja, så här. Det är ibland lättare med en liten... Nej, men vad fan säger... När måste du nu komma? Kom över, flicka lilla. Oh. Jag har tagit allt i grottan för en. Parkour över... Åh, så är det det där. Se, mamma, hur jag kan... Jag är parkourkung. Jag är killen. Jag är parkourking. Såg ni inte på mig, vad heter det, hur bra? Jag gillar att gräva, ja. Men Lycke, kan du se vad läxor, vad flickan är? Jag kan hämta läxor. Vad heter flick? Åh, herrete! Men nu kommer ju pojken gå efter. Nej, banan slutar här. Ja, ändå. Okej, vi behöver nog gå in. Nej, jag går tillbaka till pojken. Nej, okej, här är det, vad heter det? Tjejen kommer säkert snart. Nej. Men jag ska ju inte ha. Nej, okej, jag ska boka hem det där vart checken. Men det var inte det, mamma. Så där nu kommer vi till Gallimimus Valley. Want to learn something new? Take a look down there. Take a look. Luke. Är du ledsen? Förlåt för jag var dum mot dig. Men jag tyckte bara att det var lite jobbigt att jag behövde göra om allting. Jag hittade bara inte min mobil, så jag försökte bara säga att hon kunde titta. Just det, du fick en mobil. En rolig grej. Varför loggar du inte på ditt YouTube-konto? Mamma kan nog fixa det snart. Ett YouTube-konto.
att jag skulle kunna logga in på ditt konto och lägga upp min bild där. Ja, det är det. Unboxing-video lite grann, inte riktigt. Ja, ja, fast jag visade gosedjur. Och där tog jag en! Ja. Hörde du det? Jag hade gjort den där reviewen på, vad heter det, på apan, myskoxen, vad heter det, apan, myskoxen, ormen. Minns inte de jag fick? Minns inte? Lycke, det är gosedjuren. Ja. De har jag gjort som en unboxing på. Det med myskoxen, legosyret, apgosyret, ormgosyret och fisken. Och fisken, vad det är jag glömde. Och ni kommer på den andra kanalen. På jävla någon gång. Så jag tror inte att ni vill kolla på det. De ser på boxing, fast det är inte roligt. Men när jag ska kolla på boxing, det är för roligt. Men jag gjorde bara det, jag ville bara visa det. Gosyret. I filmen så dödade den en gammal och så var det blodigt och den missade dem. På filmen så sprang den rakt upp dem och dödade en gallinimus. Fast du har inte sett och så var det blodigt och då när den hade dödat så varför var det den döda människorna då? För den hade ju redan dödat något djur. Den var väl inte döda två djur. För att den hade redan dödat någonting. Den behöver inte äta 10 000. Det är ingen Indominus Rex. För om ett djur har dödat ett byte, då kommer den typ inte försöka döda någonting annat. Förutom om den försöker stjäla maten som den har tagit. Som eller att den anfaller den, eller att eller att den vaktar ett territorium, eller att den vaktar på maten från något annat djur som vill. Eller så vaktar den ungar eller ägg. Men den kommer ändå inte jaga någonting som om den redan har dödat någonting. Och vänta, vem är jag? Den här är rolig. Jag är Ellie, du är mannen med pistolen. Jag vill bara... Nej, just det, här bak. Här bak är... Vänta, vem är du? Nej, här kan man få traktor. Jag vill få traktorerna. Vem vill du vara helst? Jag vill vara helst vara kanske Ellie. Nej. Eller okej. Då kan jag gå. Jag gillar Ellie. Jag gillar då går jag snabbt ut. Vänta, hur går jag ut? Men alltså, drop out. Men sen vill jag sen kan jag byta, för det finns en grej som är parkour som du kanske kommer tycka att det är svårt. Ja. I slutet. Ja, där. Sen kommer det parkour. Jag är bra på parkour, men inte såna där man glider under. De är inte bra på. Eller det kommer typ vara lite sånt, för att man hoppar över en sån som man ska glida under. Jag tror inte, jag vill nog vara en sattler när det är parkour. Jag är parkour. Man vill inte. För jag är